Det här programmet heter Hjärtevänner. Elis är enkling sedan typ 10 år tillbaka. Och i det här avsnittet kommer vi att hooka upp Elis på en träff. Gunhild och jag, vi träffades. Jag var väl 18 år. Tänk om det är sista chansen att göra ett gott intryck på Gunhild. Tror att det finns en sån risk? Risken finns alltid så länge vi är så här gamla. Ja. Man vet inte om man vaknar följande morgon. Hjärtevänner. Onsdagar klockan 20.00 på Yle 5.